Tretton tolv imatet B, tretton orton imatet A röd och tretton nitton gul imatet A. Okej. Skriv ett tal i blockform A som kan skrivas 0,025. Och det är exakt samma som 25. Det är ett tiondel, hundradel, tusendel. Tusendel. Om vi dividerar den med 25. 25. Så har vi en av 100. Dividerat med 25 är 4. Så det måste vara en av 40. B. Som är hälften så stort som 0,1. Så har vi 0,1 är en tiondel. Och hälften så stort så vi måste multiplicera den med en halv eller dividera den med 2. Eller multiplicera med den med. Multiplicera med en halv. Så har vi en tjugondedelar. C. Tjugonde. Som ligger mellan 0,10. En tiondel fortfarande. Och 0,11. Kanske det är lättare att 0,10. Och 0,11. Så har vi en tiondel. Och vi har 11. Hundradel. Så om jag förlänger den här med 10, så jag har många redan, 10, 100, 11, 100. Ah, det är inte, det räcker inte. Om jag förlänger ännu mer, 110, 1000, 100 och 1000. Så har vi 101, 102, det är jättemånga som är mellan dessa nu. Inte mitt emellan. Så 101. Tusendelar kan ni skriva. 102. Tusendelar. Det är upp till 109. Tusendelar. Det alla är mellan. Det är 0,10 och 0,11. Och det ska vara blocktal vi ska skriva. Inte decimaler. Ni kan också naturligtvis förlänga den här. Kan förlänga med 0,110 och 0,111. Nej. 100 menar jag och 110. Sorry, 101, 102, 100. 3 till 109. Det är olika sätt att skriva.